När jag har varit ute och omfamnats av naturen så behöver jag hämta ny kraft. De här energibollarna är mina absoluta favoriter. Fulla av järn, fibrer, antioxidanter och supernöten kokos. Ett snabbt snack som får mig att lysa från insidan ut. Byt lag! In the Barbie world, life in plastic, it's fantastic.